Idag har vi squishies här. Det är så att vi har dem i en liten hög. Ni får inte se så snabbt nu. Om ni som helst. Så vi tar fram en. Kolla här. Det här är nämligen topp 4 på mina favorit squishies. Och den här är längst ner på topp 4. Men den är ändå med i den. Och jag älskar den verkligen. Kolla här. Ja, men den är dålig att bara trycka på så här eftersom att den är så platt. Men det är ändå, men det är bra att göra så att typ om den står upp så är det kul att göra så här. Den brukar inte ramla faktiskt. Ja, skitsamma. Men den är skön också. Den är ju mjuk så man kan bara sitta och hålla på. Kolla på min kanin där borta så. Bulla, bulla! Om det som helst. Så här myggbäddet. Fåglar, håll tyst! Okej, men det var den. Så då tar vi väl på den som är på tredje plats. Och det är den här! Oh, vänta, den här heter Pizzi. Så, det är min lilla syster som har döpt den. Och här är Pincho. Oj, en bil åkte förbi. Pincho är helt underbar. Den har en sån här. Fast jag har massa såna så. Och man kan hänga den i den där också. Okej, men hur som helst. Så Pincho är typ den mjukaste jag har. Jag brukar sitta och bara klappa på den ibland till och med. Jag vet, det kanske låter konstigt men det är en av de mjukaste jag har. Den är supermjuk. Jäklar vad bra fokus det blev. Kolla vad bra fokus det blev. Om det som helst. Så jag gillar att klämma på den så där. På öronen är skönt. Och mina kompisar tycker att den här luktar godast av alla jag har. Ja, det luktar jättegott men det är inte den godaste tycker jag. För de har inte känt på min nya squishy som är den jag tycker om mest som jag ska visa. Jag lägger tillbaka dig och så tar jag dig. Den här köpte jag på en marknad faktiskt. Min gulliga lilla gris. Alltså, det ser konstigt ut här under. Och den är jättesönder. Jag ska visa, kolla. Den är sönder här. Den är sönder under armarna. Båda två. Här är den inte särskilt sönder. Ja, lite grann. Oskar. Ja, det är Oskar. Ja. Men hur som helst, här är en jättesönder som ni ser. Fokusera den någon gång kamera. Nu fokuserar den. Ni ser den är jättesönder. Ja. Men hur som helst, den är helt underbar i alla fall. Jag menar, den är näst bäst av alla mina squishies. Det ska du vara glad över. Marknads squishy. Även den luktar gott, men den luktar inte särskilt mycket. Mina andra luktar godare. Du är ändå... du är bra. Usch, vad du är bra, ja. Puk, puk, puk. Min kompis brukar säga att det är cringe att poka squishies. För att man pokar bara slime. Men... alltså, det ser ju konstigt ut, men det är skönt. Squishy, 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 squishy. Ni fick poka den. Poka lite nu. Ja, men nu ska ni få se den jag gillar mest av alla. Här var den ju! Ja, min jumbo squishy. Den här luktar godast också av alla. Den luktar godast av alla i världen. Alltså, man behöver bara nudda lite och så blir det skrynkligt och det är dåligt. Och den har redan hål fast jag köpte den idag. Fast jag squishies får lätt hål. Men den luktar godast av alla. Solen tittar fram. Ser ni ens? Solen. Ja, men den är helt fantastisk. Den är superstor. Kolla här.
rör en del av mitt telefonskal. Men hur som helst, nu är den här videon 5 minuter och typ 16 sekunder. Jäklar verkligen alltså. Det har varit så kul att spela in den här videon att jag inte har känt att det har gått så lång tid. Ja, men snart så ska jag göra en video när jag visar tricks, hade jag tänkt. Tricks i studsmattan, för vi är ju i studsmattan. Ja, men nu ska ni få se när alla uppifrån så här. Ser ni dem? Åh, vad fint. Ja, fast nu ser det ut fram. Jo, ni är superfina. Jag älskar det så himla mycket. Vi kör race. Det sista vi gör är att köra race mellan de två största. Vänta. 1, 2, 3. Okej, 3 sekunder. Åtta sekunder. Okej, vi kan lugnt säga att den här är slowigare. Fast det visste jag redan. Du luktar så gott. Så gott, så gott. Jag har precis plattat håret. Konstigt. Bulla. Vi klipper till Safia vid bullen så får han säga hej då. Så, hej bullen. Och nej, han bits inte. Nej, du bits inte. Du har aldrig bitit någon gång. Nej, du har inte bitit mig någon gång. Om ni undrar, det här är en kalksten. Kaniner tuggar på det. Alltså, vill du äta kameran? Kaniner tuggar på kalkstenar för att så att tänderna ska må bra. Här har vi ett blad. Ni ser, alltså jäklar, varför, den här har inget bra fokus alltså. Sådär, nej men nu ger vi den till dig. Gud. Ja men hej då, säg hej då bullen, hej då. Det är konstigt, hon är som helst, det är så bullen här i hans lilla skylt som är en 3D-print. Som min farfar har på sitt jobb och gud. Hej då. Hejdå! Kolla på nästa video som heter Visar Tricks. Hejdå!